sätt nu och testa lite med era kamrat i bänkarna. Slå vad med varandra. Vem tar hem alltihop Eriksson Glob? Är det ettan, tvåan, trean, fyran, femman, sexan, sjuan eller åttan? Här är chansen att tävla med varandra. Även på läktaren. Jag kommer inte kunna... Tack så mycket, grattis! Vinnaren! Yeah!